Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. God morgon allihopa. Och shalom i Jesus namn. Välkommen alla som sitter hit i kyrkosalen och du som är webben och sitter på soffan. Gud välsignade. Och vi är tacksamma att idag vi firar andra advent av Jesus Kristus. Men mitt ämne idag är: hur är det möjligt? Hur är det möjligt? När jag säger idag är andra advent. Ordet advent kommer från en andra språk. Det är latinet ord. Och det är adventus, som betyder ankomst eller kommande. Vi måste påminna oss att Jesus kom redan i första gång. Och nu vi väntar på hans andra ankomst. Det finns två olika syften eller orsaker till varför Jesus kom för 2000 år sedan. Och varför han kommer en andra gång. Det är två olika orsaker eller syften. Jag måste säga att han kom första gången för att vara världen frälsare. Och när vi firar jul eller advent, vi måste påminna oss våra själva att varför Jesus kom i världen. Det var inte allt att han föddes i Betlehem från Maria och bara det. Nej, det är mer och mer i bakom sida av skärma. Så vi måste tänka på att varför han kom i världen. Så han kommer igen för att döma världen och vara den evigt kung. Och kungarna, evigt kungen. Det är för han kommer nu. Men när han föddes, ungefär 2000 år förut, över 2000 förut. Nu vi väntar för hans andra ankomst. Emellan det är tid, det var tid, till nu ungefär över 2000 år. Men det var en ansvarighet av alla troenderna i Jesus Kristus att du måste dela med andra människor att varför jag kom i första gång i världen. Och det var jätteviktigt. Och jag ska säga att han kom första gång. Han föddes i en små stad som är Betlehem från Maria. Men det var en stora orsaker att jag ska offra mitt liv för alla syndaren av hela världen.
Så vi måste påminna våra själv att Jesus kom i första gång att dö på korset för mig själv och för hela världen enligt Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 16. Och nu vi väntar för honom att han kommer snart. Jag vet inte när han ska komma tillbaka. I Bibeln det är inte en datum när han ska komma tillbaka. Men jag vet att världens situationer är en tanke att Jesus Kristus kommer snart. Så det är jätteviktigt för oss att ha i våra hjärta och hjärna. Traditioner med gran, trä och alla andra ljus, det är bra. Men Jesus Kristus är inte i traditioner. Men alla traditioner pekar till Jesus Kristus som är frälsare av världen. Det är jätteviktiga. Ljuser pekar till honom att han är världens ljus. Och nu du och jag är ljus av världen eftersom han sa att du är världens ljus eftersom det är vad han sa. Från alla början Gud profeterar att Jesus Kristus ska komma. Det är två olika referenser i Gamla testamenten var Gud profeterar att frälsaren skulle komma genom en kvinna. Och jag ska säga att första profetiet är i första Moseboken kapitel 3 och vers 15. Här är: jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan och mellan din avkomma och hennes avkomma. Han ska krossa din huvud och du ska hugga honom i hälen. Avkomma av en kvinna. Sen Karl-Erik läst en andra vers från Gamla testamenten. Det var från vilken bok? Okej, jag ska berätta. Det var från Jesaja. Jesaja kapitel 7 och vers 14. Här Gud säger genom Jesaja: därför ska Herren själv ge er en tecken. Se, jungfru ska bli havande och födda en son. Och hon ska ge honom namnet Immanuel. En gång en person frågade mig att när Jesus kom till världen, vi ser att han är Jesus. Men i Gamla testamenten Jesaja säger att Maria ska ge honom namn Immanuel. Men det var inte hans namn i Nya testamenten. Vi alla ser att han var Jesus Kristus. Sen en tanke kom i mitt hjärna att när jag var en liten pojke, jag hade en andra namn. Och innan skola, jag hade en andra namn. Och när jag började min skola,
Sen min pappa och min äldste bror ger en annat namn och det namn jag har idag. Och jag tänker om att Jesus namn är jättekänt, men Immanuel är Jesus eftersom Immanuel betyder Gud är med mig. Och Jesus lovade att jag är med dig för evigt. Och han är med oss och han är i våra hjärtan. Det är vad jag ser i Guds ord. Så han är Jesus Kristus, frälsare av världen, som Messias. Och han är Immanuel också. Så när vi ser här i två olika referenser i första Moseboken kapitel 3 och vers 15 och Jesaja 7 och vers 14, att från en kvinna det avkomma våra frälsare Jesus Kristus ska komma. Och Gud har utvalt den kvinna från Nasaret av Galileen. Den kvinna var Maria från Nasaret av Galileen. Det är två evangelier som handlar om Jesus födelse. Det är två evangelier. Och jag måste fråga dig, att kan du gissa att vilken två evangelier det handlar om? Vilken det två evangeliet är? Lukas och Matteus. Och nej, det var. Jo, Matteus och Lukas. Och men jag också säger att alla fyra evangelier är vittnesbörd som ser det från olika vinklar. Matteus, Markus, Lukas och Johannes. De är vittnesbörd som ser Jesus Kristus från fyra olika vinklar, vem han är. Och de berättar om Jesus liv och hans mirakel, hans undervisning, hur han föddes och var han föddes och varför. Det är allt. Och vem Jesus Kristus är. Och mycket mer är skrivet det i evangelierna. Nu, det kvinna är Maria, som jag sa och skrivet i Bibeln. När ängeln kommer till det kvinna i Nasaret, hon vet inte att vad ska hända efter flera minuter med mig. Hon var upptagen i hennes liv. Men en ängel kommer och säger till honom: gläd dig. Gläd dig. Det är shalom på det. Du som fått nåd, Herren är med dig. Men hon blev förskräckt av hans ord och undrade vad denna hälsning kunde betyda. Hon tänkte att vad ängeln säger. Och sen jag ser en annan plats
att Maria sa till ängeln som får en nyheter för Maria. Han sa till honom, hon sa till ängeln, hur ska detta ske? Jag har ju inte haft någon man. Hur det kan vara? Och mitt ämne var, hur är det möjligt? Ja. Och jag också ska säga att ängeln svarade henne, vad var det? Han sa, den helige ande ska komma över dig och den högste kraft ska vila över dig. Därför ska barnet som föds kallas helig och Guds son. Det var en mycket diskussion med ängeln och Maria. Och sen jag ska säga att när Maria tror på att det är från Gud, det nyheter är från Gud. Sen hon sa, okej, Guds vilja ske i mitt liv. Så hon ger hennes själv till Gud att jag är bara en instrument. Gud använder mig. Jag ska säga att det var vad hon sa. Det finns så många omöjliga situationer i vårt liv också. Men det finns så många omöjliga saker som blir möjliga från pärm till pärm i Bibeln. Från sida till sida. Vi ser mycket omöjliga situationer i Bibeln. Guds folks ofta stöd i omöjliga situationer. Men Gud gjorde det möjligt. Guds folk stöd ofta i omöjliga situationer. Men Gud gjorde det möjligt för dem. I Bibeln, från barn till barn, vi ser många människor troende i Jesus Kristus och i Gamla testamenten också. Vad om Israel när de var i Egypten? Det var inte hopp för dem i framtid. De vet inte vad ska hända med oss. Men Gud hade en plan i deras liv. För att jag ska säga, Gud gjorde det möjligt för dem genom Mose. Och de kom ut från Egypten och började resa till Kanaan. Det var en land Gud ska ge till dem. Vad om Abraham? När Gud kallade honom utan en familj, de var inte troende på Jahve, Herre, Gud. När Gud kallar honom att följa efter mig, det var jättesvårt för honom. Inte lätt. Men han tror på att Gud är som kallar mig ut från mitt familj. Det var en utmaning också för honom. Men han vet, han tror på Gud, att Gud ska göra det möjligt för mig, även det är omöjligt. Vad om Noa och Josef?
Vad om Jeremia och Daniel? Vad om Paulus som var fiende av Jesus Kristus och fiende av dem som tror på Jesus Kristus? Det var omöjligt för honom att lämna han status som han hade i hans liv när han var judarna. Men sen han kom till Gud eftersom han vet att Gud kan göra möjligt. Det är omöjligt för mig. Johannes som var yngste lärjungar av Jesus Kristus. Han skriver Johannes evangeliet 3 olika epistel i Nya testamentet, brevet i Nya testamentet och uppenbarelsebok. Han var i fängelseskap i en ö. Det var och det är i Grekland. Det var inte hopp för honom att vad ska hända efter mig. Nu, vad ska hända i mitt liv? Det var inte hopp om vi tänker om i fysiks ögonen. Men han vet att det kan vara en orsak från Gud för mig att jag är hit i fängelseskap. Och sen vi vet att han var dit och Jesus träffade honom. Och sen han skrev det uppenbarelsebok det vi läser idag och det är sista bok i Bibeln. Jag ska säga att det var inte en omöjlig situation för Maria. Det var inte bara omöjlig situationer i Gamla testamenten och Nya testamenten. Men det är många omöjliga situationer i vårt liv också. Det var, det är och det kan vara i framtid. Eftersom en troendes liv är alltid i andligt krig. Och vi måste tänka på att jag har olika omöjliga situationer. Men Gud är med mig. Det kan vara en orsak av Gud i mitt liv. Och han ska göra Gud utan det orsaka. Det vi måste tänka på i vårt liv. Och också jag ska säga att livet är fullt av svårigheterna, utmaningar och omöjligheten. Det är i varje troende Jesus Kristus, om han är i andligt krig. Han har mycket svårigheterna i liv. Han är mycket utmaningar. Och han har mycket omöjligheter i hans liv eller hennes liv. Det är sanning. Men jag ska säga för mig själv. Någon kan säga det är skrivet i Bibeln det var förut och kanske 2000 år förut eller kanske 8000 år, 10 000 förut. Nej. Guds ord är för alla tider. Även för 2025. För dag också. Så för att jag ska säga att mitt liv är också samma. Det är inte
för några av dem som sitter hit eller som är på webben. Jag ska säga, Gud har förvandlat mig från en fiende till efterföljare av Jesus Kristus. När jag var inte efterföljare av Jesus Kristus, jag var en fiende av det och Jesus Kristus. Men när helige Ande öppnat mitt andligt ögon, sen jag kom till tro att nej, nu vi är en familj i Jesus Kristus. Vi är bröder och systrar i Jesus Kristus. Det var en utmaning för mig. Det var svårigheter. Det var omöjligt för mig att lämna min familj från en religion, islam, till kristendom. Det var jättesvårigheterna. Men det var en orsak och syfte av Gud, det varför han kallade mig utanför det religion, från mörkret till ljuset. Det var olika orsaker jag kan säga. Och jag var en person that Gud får mig ut från döden bädd till livet. Jag var på väg, det går till död. Men Jesus Kristus sa, det är fel. Du måste följa med eftersom jag är väg och sanning. Följa med. Och när jag beslutat och bestämmer att jag måste följa Jesus Kristus, efter det han gjort mycket i mitt liv. Han gör även nu och han ska göra till mitt sista ändes. Han ska göra. Men det är jätteviktiga för oss att i våra svårigheterna, i våra omöjliga situationer och vad det är inte bra i vårt liv, om vi tror på Jesus Kristus, att han är min frälsare. Vi måste tänka på, inte negativ men positiv, att Gud har en plan i mitt liv. Och det var i Marias liv. Det var utmaning för henne också. Det var svårigheterna för henne också. Det var inte lätt, men hon ger hennes liv till honom. Jag träffar mycket människor, de skriver att de är i omöjliga situationer i deras liv. Som kommer ut från islam till kristendom. Som tar emot Jesus Kristus och det är svårigheterna. Och de som är, jag kan säga deras familjer, slipper och nu de har ingenting. Både man och fru splitter och familjen är inte mer som familjer. Många är sjuka. Även jag ska säga att de är i döden bädd. Och jättesvårigheterna. Det är mycket ämnen som jag får från människor. Och jag alltid säger till dem att om du är efterföljare av Jesus Kristus, måste tänka på att Gud har en plan i ditt liv. När min fru var sjuk, hon var på säng alltid.
Efter varje kanske 6 månader jag reser till Pakistan. Och hennes situation går ner och ner och ner, her kondition. Hennes hälsa var inte bra dag efter dag, dag efter dag. Men när hon var i sängen, jag sa till henne, du vet, kanske det är Guds plan i ditt liv. Du kan inte göra vad jag gör, eller vad vi båda gör förut, men du kan göra för Gud någonting. Du kan be för mig. Du kan be för våra barn. Du kan be för världen att komma till tro på Jesus Kristus. Och det var en utmaning för henne, för mig. Det var allt. Och sen efter 6 månader när jag gick dit, hon sa, jag ber för det. Jag ber för världen. Att människor som är förlorade kom till Jesus Kristus. Att han är våra frälsare. Jag vet att det är omöjliga situationer i vårt liv, svårigheterna. Och det är inte bra situation kanske i vårt liv. Men jag ska säga, Gud har en plan i vårt liv. Jag ska läsa från, jag ska säga bara, i Matteus evangeliet kapitel 19 och vers 26 är, för människor är det omöjligt, men för Gud är allting möjligt. Ja? Och i Lukas evangeliet kapitel 18 och vers 27, det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Ja? Och i Markus evangeliet kapitel 9 och vers 23 är, allt är möjligt för den som tror. Ja? Och sista, Markus evangeliet kapitel 10 och vers 27. För människor är det omöjligt, men inte för Gud. För Gud är allting möjligt. Och det är för mig och för du, det är en uppmuntran. Att i våra svårigheterna, i våra utmaningar, Gud har en plan. Maria, det var en utmaning för dig. Det var svårt för dig. Men du ger ditt liv, din hjärta till Gud. Gud, här är jag. Gör vad din vilja är. Om idag jag och du ska säga till Gud, Gud, här är jag, en man med. Sen Gud ska hjälpa oss och visa oss att vad är väg på vad vi måste gå. Låt oss be. Himmelska Far, vi bekänner att liv är inte lätt. Det är svårt. Och det är olika utmaningar för oss. Men vi också tror att det är din löfte att jag ska vara med dig för evigt. Och vi tror på din löften att du är med oss. Och vi ber att när vi
varit från olika situationer, det är inte bra. Utmaningar, svårigheterna i vårt liv, i personligt och i vår familj, ber vi att hjälpa oss att förstå att vad är din vilja i vårt liv. Tack Fader att du älskar oss. Du inte lämnar oss. Vi vet att du jobbar i vårt liv. Tack för ditt ord. I Jesus namn vi ber. Amen and amen. Tack och Gud välsigna dig alla. www.newlifeinstitute.org